Inom ämnet försurning finns det två olika delar, naturlig försurning och antropogen försurning. Det vi ska fokusera på idag är antropogen försurning, som innebär att det är människans handlingar som har orsakat försurningarna. Mycket av försurningen har sin grund i så kallat surdring, som orsakas av mänskliga aktiviteter, till exempel kraftproduktion, industrier och transporter. Då bildas svaveldioxider och kväveoxider som tillsammans med vatten bildar syror. När syrorna sedan faller tillbaka till jorden kallas det surt regn, och det är det som sedan försurar våra sjöar och vattendrag. Försurning betyder alltså att det fått ett lägre pH än normalt. Det normala pH-värdet ligger på 7. När pH blir för lågt i vattnet kan växtligheter och fiskar dö ut och kan orsaka problem i samhället. Men det går att motverka försurningar genom att kalka vattendragen och sjöar med hjälp av helikopter eller båt. Hej och välkomna till Miljönytt. I dagens program ska vi få lära oss mer om försurningar och hur de uppstår. Vi ska träffa experter som ska ge oss svar på våra frågor. Till exempel hur man kan rädda sjöar som denna. Nu ska vi över till Sam och Lovisa som befinner sig på tekniska förvaltningen. Vad försurning är för någonting? Det är när det blir för mycket betejord, kan man säga, i förhållande till vad som har varit innan. Och att inte markens förmåga att, och sjöarnas förmåga att neutralisera det räcker till då. Då får man skador på växt och djurliv. Vad har du för åtgärder? Vad vi kan göra det är att kalka sjöar och våtmarker. Och det finns ju olika tekniker och det finns olika för- och nackdelar med olika metoder som man kan. Nu kör jag. Som sagt ska vi nu göra en labb som illustrerar försurning. Det som vi nu droppar i sjövattnet som vi har hämtat är en indikator vi har blandat till. Den har vi för att man ska kunna se om lösningen är neutral, sur eller basisk. Vid grönt är lösningen neutral och ju mer rosa den blir, desto surare är den. Som ni ser blir vår lösning gul, vilket innebär att den är lite sur, alltså att den har pH under det normala. Det som vi nu droppar i vår lösning är svavelsyra, som ska motsvara det sura regnet som normalt faller. Som vi ser så blir lösningen väldigt rosa, det vill säga väldigt sur. Man kan själv tänka sig hur våra mest försurade vatten är när man ser hur sur vår lösning blir av det här. Nästa steg är att vi ska visa er hur det blir när man försöker neutralisera sjöarna. För att illustrera detta häller vi riktigt kalk i lösningen. Det är väldigt starkt och ni kommer se att lösningen snabbt ändrar färg till grön. Det vill säga att den blir neutral. Man brukar även hälla i lite extra kalk för att förebygga mot försurningen. Så genom det här experimentet kan vi se att det gör väldigt stor skillnad att kalka våra sjöar. Vi befinner oss nu i studion och jag sitter här med Lovisa Johansson som ska ge oss svar på några frågor. Som jag har förstått det rätt så är du expert inom kalkning. Ja, precis. Men vilka sorter av kalk finns det då? Och vad är det för skillnad? Det finns både grovkalk och mjöl. Och det som skiljer dem åt är hur bra det löser upp sig i vattnet. Men sen finns det även olika sätt att kalka på. Och det vanligaste sättet är med helikopter eller båt. Okej, men vilken av metoderna är bäst då? Det är svårt att säga, det är bra för olika områden. Men helikoptern är bra för större områden som är svårt att komma åt med fordon. Okej. Men nackdelen med helikoptern är att kalken sprids med vinden och kommer till områden där man inte vill ha det. Men vad för typ av områden skulle det kunna vara till exempel? Till exempel villaområden, och då funkar det som sagt bättre med en båt. Okej. Men hur mycket kostar de olika varianterna då? För båt så kostar det 785 kronor per ton. Men sen tillkommer en sjösättningsavgift på 3350 kronor också. Oj, ja. Men helikoptern kostar 1060 kronor per ton. Så det är billigare om det inte är stora laster. Ja, det förstår jag. Men vart i landet kalkar vi mest? Alltså, vart är det mest försurat? Ja, det är så att en av de mest försurade städerna i Sverige är faktiskt Borås. Va? Och där kalkar vi 6000 ton per år, vilket är ganska mycket procentuellt sett eftersom vi totalt kalkar 200 000 ton i Sverige. Oj, jo då förstår jag det. Tack för den informationen, Lovisa. Det var allt vi hade för idag och jag hoppas att ni har lärt er lite mer om försurning och vad vi kan göra för att motverka detta problem.